Hej Johanna! Hej Torbjörn. Hur är läget i Spanien? För det är där du är. Ja, det är bra här. Väldigt bra ska jag säga. Det är lite så här härligt vårväder ute och äntligen får man vara på en grusbana igen. Så att, för egen del ska jag inte klaga. Sen hur spelarna känner, det får du fråga dem. Och det är många svenska, eller flera svenska juniorer där på plats och spelar. Ja, det är ett drös här. Jag är här med Bella Bergqvist Larsson och Linnea Bajraliu från rigget. Och sen har vi Good to Great med Martin i spetsen och Nelly då, Hede. Och sen har vi även Skog som spelar i kvalet. Kanske till och med as we speak att hon är på banan just nu. Häftigt. Du, apropå grus så närmar sig nästa landslagsäventyr och det kommer att spelas på grus i Portugal. Och idag har du nominerat fem spelare, blir det, till antalet, som Ja. ska representera Sverige. Ska du berätta lite om vilka de är och tankarna bakom uttagningen? Ja, men det ska jag göra. Först den ena skillnaden då i år är att jag väljer att nominera fem spelare till matchen i Portugal. Det fick vi erfara förra året och vi var fyra. Och det kändes precis som att det var gränsfall där med fyra spelare. För det är så otroligt många matcher på ett liksom ganska komprimerat schema då. Så man spelar en landskamp per dag i 5-6 dagar i rad. Så det känns bra i år att vi har en extra spelare med till att börja med. Och de som jag har tagit ut är då utan inbördesordning och ranking så är det Kajsa gånger två. Kajsa Rinaldo Persson, Henneman. Och sen har vi Jackie Kabay Awad. Och sen har vi på juniorsidan har vi två styckna, Nelly Traba Wallberg och Lea Nilsson som är med i truppen i år. Och då undrar man lite sådär, det finns ju spelare som är högre rankade än så som ligger uppe i toppen. Om vi börjar med Miriam och Rebecca Björklund Pettersson, hur är status där? Ja, men precis. Och det är ingen hemlighet att båda de spelarna har dragits med otroligt mycket skador och så vidare det senaste halvåret, ska jag säga, egentligen sen US Open. Ingen av dem har spelat särskilt mycket. Miriam har ju inte spelat någonting. Rebecca har spelat lite grann. Men båda kör sina egna, försöker komma tillbaka nu och det är inte ens säkert att de är spelklara under Billie Jean Cup i april. Jag hoppas att de är på banan innan dess, men de har då valt att tacka nej och spela för sin egen del. Och sen finns det ju alltid om man skärskådar ranking och så. Det finns ju spelare som Lisa Saar och Fanny Östlund och andra som ligger högre upp. Men hur går tankarna där? Ja. Nej, men det är alltid svårt när man ska ta ut x antal spelare och det är många som ligger där i samma ranking om man säger, framförallt på seniorsidan då man tar bort juniorerna lite i den aspekten. Men jag tycker att det är många som ligger där och då blir det ju också att man börjar tänka på, okej, vilka kan matcha ihop med vilka? Om vi har en avgörande dubbel, hur ser spelstilarna ut? Vilken sida vill man gärna returnera på? Och så vidare. Så att då blir det ju ganska så här små detaljer man går ner på. Men jag känner mig glad och trygg med det laget som jag har tagit ut. Och jag tror verkligen att det är det bästa som vi kan ställa upp med i april. Ska vi se 16-åriga Nelly och 15-åriga Lea då som har visat jättefina resultat sista året här. Ska vi se dem som med och lära eller ser du dem som in i hetluften direkt? In i hetluften direkt. Ja, absolut. Alltså, de här två spelarna har gjort bra resultat på juniorsidan. Nelly har vunnit en J200 i Tunisien och Lea kom ju hem bara för någon dag sedan från Thailand och tog hem en J300. När har vi senast haft en spelare som har vunnit en J300 på flicksidan? Så de här spelarna har ju hög kvalitet i sig och definitivt att det är in i hetluften direkt. Utan se och lära, den tiden känns lite förbi.
Just det. Hur ser du på juniorerna totalt sett annars, deras framfart i svensk tennis? Jätteroligt. Och jag tycker det är lite sådär kul också, för när juniorerna börjar prestera så bra som de gör så tänker jag också att seniorer, det kommer pusha på seniorerna också, i min tanke. Så att jag tror att när det blir några som presterar så pass bra, oavsett om det egentligen är senior eller junior, så kan det ge lite sådär ringar på vattnet. Så jag tycker det är jättepositivt för svensk tennis att det är så många, ska jag säga också, som gör resultat nu. Att det inte bara är en. I Portugal då, om cirka en månad blir det ju, så kommer det vara 12 lag och det är uppdelat i tre olika grupper. Här finns länder som Danmark och Norge till exempel som vi känner väl, de spelarna. Hur ser du på lagen som ni kan få möta? Men precis som fjolåret när vi var där och tampades, de här gruppspelsmatcherna är ju otroligt tuffa. Det kan bli lite nordiska möten. Jag tror att Holland, som också gick upp förra året, eller som kom till en playoff-match, är också en tuff nation att spela mot. Sen vet man ju aldrig vilka som kommer. Jag kommer ihåg förra året så var Latvia första sida med Ostapenko, men hon dök ju inte upp på hela veckan. Så om man tar bort henne i laget så blev ju det en stor skillnad för deras lag. Så att, det beror helt och hållet också på vilka spelare som kommer för varje nation. Om du tittar, Johanna, på de två samlingar du har haft, dels Turkiet då i lika läge som nu inför gruppspel där nere och playoff-matchen i London. Vilken energi var det där i de olika grupperna skulle du säga? Ja, två ganska olika veckor för mig idag som första år på kaptensrollen. Men två fantastiska veckor. Och framförallt den här nu sista Londonveckan, då man får ju mersmak. Och jag tror att tjejerna har också fått det, att om vi spelar bra nu i Portugal så kan vi få den här matchen, England-matchen säger jag då, igen. Och det är ju där vi vill vara. Vi vill vara i de stora arenorna med mycket folk och så vidare. Så, ja, jag skulle säga att Turkiet-matchen var väldigt rolig. Vi fick en bra sammanhållning och vi spelade otroligt bra tennis. Vi fick vinna mycket matcher. Så där startade någonstans resan att okej, vi är så pass bra det går, men vi vill någonstans längre. Och sen England-matchen blev lite sådär mersmak. Okej, det är det här vi spelar för. Dit ska vi igen då. Så jag drar mycket positivt från båda veckor faktiskt. Bra Johanna. Jag antar att du kommer hem och vänder emellan. Du åker inte direkt till Portugal och Nej, laddar. jag är här en vecka nu så att jag landar på söndag kväll är tanken. Mycket bra. Kul att snacka med dig och lycka till i Spanien till att börja med. Så Tackar, hörs tackar. vi när det närmar sig. Ja, vi får ta någon uppdatering innan. Det gör vi. Ha det fint. Bra, tack, hej! Hej då.